Nej, Bumba. Vem pratar du med, Micke? Maximile. Är det Maximilian du pratar med? Din kusin. Hej, hej. Hej, Maximile. Oj. Mig. Maximile. Hej, Maximile. Kan du berätta vad du gjorde igår? Kan du berätta om dagis? Nej, vi åt pizza. Berätta att du åt pizza. Oj. Nina. Oj, lamma mig, Max. Du tycker det? Oj, lamma mig. Ramlade du? Nej, lamma mig. Säg hej Nina. Hej Nina. Hej, Nina. Oj. Nej, inte nu. Nej, Blåne. Nej. Nu är du på den. Nej. Nej. Oj. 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 Pappa. Ska pappa prata? Nej, mindre. Ja. Pappa och mamma. Mamma. Ja. Mamma filmar ju dig. Säg hej Nina. Kan du säga hej Nina? Hej, Nina. Vet du vad Ninas man heter? Vet du vad Maximilians pappa heter? Kan du säga Truls? Eller Hobbe, hunden? Uppe har du hunden. Hej. Och pappa